Ja, luftskepp som sprängde som sagt. Det är ett live i krigsherrekampanjen som kommer gå av stapeln i november 2013. Filmen sa det nog det mesta. Men det är ett live som utspelar sig i gillet kontrollerade norra Jorgala med tonvikt på kultur och makt och pengar och förtryck. Vi räknar med kanske att ha 80-100 deltagare. Och mer information kommer under sommaren. Vi har inte börjat planera exakt hur kommer, vad som kommer hända. Har ni lite frågor och sånt så kommer vi vara på Krigshjärtaträffen i morgon och kan haffa oss efteråt. Tack så mycket.